Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden avsnitt 273 med mig Alexander Gustafsson och idag ett litet extra varmt välkomnande till min nya poddkollega, Lika sparekonom och i allmänhet sparaktie- och fondentusiast Frida Bratt. Välkommen! Ja, nej men tack så snälla du och vilken ja. fin presentation. Ja, ja. Nästan lite ångestframkallande, men, men väldigt fin också. Ja, det blir, mm. Nu får du leva upp till entusiasten här, som jag introducerade dig som. Ja, precis. Du, jag tvivlar inte en sekund på att du kommer att kunna leva upp till det. Där. Nej. Men jättekul Nej. att ha det här. Mm. Jättekul att vara här. Det här är... Sparpodden har jag följt i många år, så att, eh, det här är, det känns... Eh, eh, det är ett ärofyllt uppdrag. Det är ett uppdrag, uppdrag ja. att få eh, vara med och göra Sparpodden. Ja, bära mm. den här Sparpodden-facklan mm. vidare. Ja, Eh, och nej men Verkligen. Och vi, vi kommer ha otroligt kul framöver. Eh, du har ungefär nu en vecka in på Nordnet. Mm. Riktigt, men... Ja, tredje dagen sådär. Så att ja. jag, börjar, jag börjar lära mig hitta i lokalerna. Det är väl ungefär den Ja, men det är bra. bra. Men eh, så här, sparekonom, vad, vad, vad blir dina hjärtefrågor framöver? Jag kommer, Va, prata... Du... Ja, jag kommer prata mycket, såklart, börs. Eh, sparande generellt. Jag tänker olika former för sparande. Är det kapitalförsäkring som är bäst, investeringssparkonto men också eh, mycket pension som ju faktiskt ingår i det här. Eh, därför det finns ganska mycket problem som jag upplever det på eh, pensionsmarknaden fortfarande. Där jag tycker att det finns, eh, man behöver eh, höja rösten och säga stopp det här är inte bra. Eh, och då tänker jag ju typ rådgivare som, som eh, rekommenderar former för pensionssparande som inte alls är Bra, så att det kommer jag att prata mycket om. Det är typ dyra avgifter, skal Höga avgifter, har. intressekonflikter, precis skal som kostar utan att det är särskilt tydligt eller att man som sparar har förstått att det kostar. Ja. Men just det här med intressekonflikter kanske särskilt. och Då är ju en, den kanske mest utsatta, eller hur man ska säga, vi har ju kollektivavtalade tjänstepensioner. Tjänstepensionen är jätteviktig eh, nu när vi ser att inkomstpensionen kanske kommer inte kommer vara så värst hög. Ja. Du och jag kommer få jobba till vid 87 ja. eller något. Ja. Eh, <laughs> ja precis, man blir lite... Eh, jo, så den kollektivavtalade tjänstepensionen, där är det ganska bra. Där är det ganska rimliga avgifter och så. Men så har vi den här andra marknaden som är där det är lite fritt och lite, det är ofta arbetsgivaren som anlitar någon rådgivare och så kommer den till, till arbetsplatsen och säger, och säger ja, vi ska hjälpa dig med dina fonder och så rekommenderas eh, fonder i det fondbolaget som den här rådgivaren indirekt äger på något sätt. Alltså det finns mycket sådana strukturer ja. som man behöver eh, ropa stopp, det här är inget bra, utan eh, ifrågasätt. Ja, verkligen. Jag håller med dig. Eh, och sen är det ju det här med Kollektivavtalade pensioner är ju generellt sett bra för de är ju per definition förhandlade. Mm. De har ju så mycket kapital så de kan ju förhandla sig till mm. billiga avgifter. Mm. Men det finns ju även där, tänker jag emellanåt, ineffektiviteter som pågår och, och man behöver ju debattera och diskutera kring det här. Så är det ju. Så det, är inte, det är inte så, och är så att vi så många kan... regler och undantagsregler ja. så undantagsregler. Liksom... Vi kan inte lämna den marknaden därhän såklart. Eh, och där finns Det ju också, det ju finns intressekonflikter överallt. Ja. Eh, exempelvis hur väljer man icke-valsalternativet i de här kollektivavtalade Ja, Det läggs ju oftast... Det råkar bli så att det bolag som ägs av de här parterna vinner upphandlingen. om de här. Alltså Det, det finns mycket sånt man kan orda kring också. Så det är inte felfritt på något sätt. Men det är en ganska bra bit på väg tycker jag. Att man har den här upphandlingen och man pressar av att man ser till att det finns bra icke-valsalternativ. Det är också därför som man nu tittar på en liknande lösning, tolkar jag det som, för premiepensionen. Ja, just det. Det man vill förändra så att det inte är lika fritt. Exakt, där man också vill ha en upphandlare, en huvudman som säger stopp i dörren. och som säger det här så, här, så här dåliga kan det inte vara, så här dyra kan det inte vara, då får ni inte vara här. Nej. Så har det ju inte varit alls. Och det har jag, jag har jobbat som journalist tidigare och har bevakat det här ganska intensivt då kommer och kommer fortsätta ja. eh, debattera och diskutera det här. Ja, för det har det varit de senaste tre åren, otroliga smällar på pensionssidan. Det har varit Allra och Falcon Funds. Mm. Och... Mm. Solidar. Det solidar eh, där miljarder har försvunnit. Precis, och de är fortfarande är... borta ja. i, i vissa fall i Falcon exempelvis. Där jagas ju de misstänkta fortfarande och ja. pengarna är fortfarande borta. Och Det här är ju pengar inom ett statligt eh, system faktiskt. där ja. vi är tvungna att ha våra pengar och så har det blivit på det här sättet. Det är... Eh, Ja, det är för jävligt, det... rent ut sagt. Ja, man, man får svära kring det där. Ja. Men vad är din känsla kring premiepensionen? Nu håller man ju på att förändra mm. den ganska mycket för det har varit problem uppenbarligen. Mm. Nu har man ju dragit ner så att de här 850 fonderna som det fanns är betydligt färre. Man har satt lite punktkrav. Det har ju förändrat fondbranschen ganska mycket. En del mindre bolag som var ganska beroende av premiepensionen har nu inte, kan inte överleva lika enkelt och en del har ju behövt eh, ihop nu är det ett där engelskt ord, mm. men slås ihop med slås andra samman, kan man säga. fondbolag. <laughs> ja, precis. Jamen, så, så är det ju. Och, eh, jag kan tycka på ett sätt att eh, det är klart att det är lite så att vissa eh, fonder då kanske åker ut ja. då som kanske egentligen är bra. Men lite grann kan jag tycka att it's the price we have to pay för nu måste vi rensa i det här. Eh, Premiepensionen har varit ett skyltfönster, en jättebra marknadsföringskanal. Mm. för fondbolagen. Det var inte riktigt det kanske som var syftet med det när man sjösatte det här i början av 2000-talet, att det skulle vara till för branschen. Det har ju varit till för branschen hittills. Ja. I, om man nu uttrycker det väldigt drastiskt. Men lite så tycker jag ändå att det har varit. Men Det är ett bra sätt att se på det. Och nu behöver man ändra så att det tillför spararna. Ja, precis. Och nu har man ju ändrat, då, som du sa, i ett första steg att antalet fonder minskas ner. Nu har det försvunnit 200 i det här första steget. Sen mm. kommer det till steg. Då som ska, det utreds fortfarande hur det ska eh, se ut. Men det kommer se väldigt annorlunda ut. Och, jag tror faktiskt att det behövs. Annars är jag en, en anhängare av valfrihet och, och att man ska få välja själv och ha stormakt själv. Det ska, man ska ha de här många eh, fonderna att välja mellan, men just i det här fallet så kan man bara konstatera att svenskarna vill inte välja själva i så stor utsträckning. Men de flesta ligger ju i AP7. De flesta ligger i AP7. Sen finns det såklart, det ska man ha respekt för, jättemånga som vill välja och, så, och, och det är ju superbra och de måste få fortsätta göra det. Men alla de här andra som, som har valt en gång, det vill säga början av 2000-talet och sen inte rört pengarna. Ja. Det finns ganska många sådana också. Exakt och framförallt så behöver det sätta stopp. Och nu har ju satt stopp för alla de här telefonförsäljarna mm. som ja. valde åt dig. Det var ju där. Det, så här, I efterhand, det borde aldrig ens fått pågå. Nej, alltså, och, ja. och det är lätt att vara efterklok. Ja. Eh, så kunde man kunde inte förutse det här. Men finansbranschen är ju väldigt innovativ. Ja. Det är ju så att man, har, man låg hela tiden steget före Pensionsmyndigheten. Ja, man hittade på olika sätt, att massfondbyten, det förbjöds av Pensionsmyndigheten. Då kom man på att man kunde göra egna fond-i-fonder som man tog ut en avgift för. Alltså, det, det är väldigt... Eh, det är smarta människor det här som, som gör de här konstruktionerna. De är väldigt smarta och de är konstruerade bara för att kunna mjölka pengar. Men vi hoppas att vi får en upprensning här nu. Verkligen, och det är bra. Fortsätt debattera, diskutera och utbilda kring ja. det här. Det vill vi höra mer om. Uh, så att Sparande, pension, bolån har du pratat lite om också. Ja, precis. Ja, men, uh, självklart, och det är kanske handlar om att Swebben kom med en ja. rapport uh, uh, i morse. Vi spelar in det här tisdag förmiddag. Så. Ja. Den kommer i morse. Uh, bolån är såklart en hjärtefråga för att det är så pass många där ute som berörs av det såklart. Eh, och där har det ju också varit något av en oligopolmarknad. Men det är ju så glädjande för det håller ju sakta, sakta på att kanske, kanske förändras mm. eh, med fler utmanare på bolånemarknaden. Så att där har jag lite mer, eller där har jag också lite, lite, lite hopp om en förbättring. Ja, ja. för det finns ju, för mig som privatsparare så finns det ju mycket man kan spara in och i vissa fall tjäna på att fundera över att byta och pruta, framförallt sitt bolån. Ja, ja det här är ju ganska, det är ganska lätta pengar att spara in om man ja. säger så. Eh, nu eh, har vi, tjatar vi om det här i en evighet, vi som skriver, har skrivit privatekonomi och pratat privatekonomi, att eh, förhandla bolånet. Men fortfarande så är det ju många som... som ja, men det, det, är också, det handlar också om att rabatten försvinner bara utan att banken meddelar. Ja, det, det är mycket sådana saker också. Ja. Eh, som man bör hålla koll på. Och, så det blir spännande att se här nu i rapportperioden. Swedbank eh, var ju lite sämre än väntat, men bolånen går fortsatt bra. Och Det var det jag noterade också. Eh, det var sämre än väntat Swedbank, men på hela året 2018 mm. så man, man gör ändå mer vinst. Ja. Eh, Stöden stiger eh, och, och bolånen fortsätter att stiga. Så är det. Och Den här kommer ju vara lite extra speciell nu att följa i och med hela den här bol eventuella bolånebubblan som vi nu mm. står inför. Mm. Eh, den har ju varit en stor snackis under 2018. Bostadspriserna börjar falla lite mm. eh, och, och man börjar ju fundera över, är vi nu överbelånade och mm. kan vi klara av en avmattning? Eller, mm i värsta fall nu en recession i ekonomin. Mm. Uh, och, och Det ser ju ut i bankerna i alla fall som att det är fortsatt högkonjunktur i bolånaffären. Mm. Uh, I alla fall för 2018. Mm. Ja, men Det är det ju. Och, och, det ska man ju ha med sig att vi har ju fortfarande låga räntor. Det, det är ju, vi pratar om höjda räntor och nu stiger räntorna men vi har en, en det är fortfarande negativa, det... ja Det är fortfarande ja. negativt och, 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 och några banker har höjt räntorna men ligger de på snitträntan, ner 1,7 eller något sånt där nu mm. efter att några har höjt. Så att, vi har ju låga räntor fortfarande. Jag är inte så orolig att hushållen inte klarar de här om det skulle komma fler räntehöjningar, mm. vilket jag i och för sig är osäker på om det ens gör. Mm. Eh, men eh, jag tror att hushållen eh, kan, kan klara lite högre räntor. Annars har inte banken gjort sitt jobb vid kreditprövningen. Men det som kan hända är ju att man drar in på konsumtionen förstås. Och då, där pratar vi ju då att det kanske får konsekvenser. Ja, det blir den här negativa spiralen som ja. Riksbanken och staten vill undvika mm, till varje mm, pris. Precis. Ja, men inte stigande räntor säger du? Det, och det här är ju lite såhär 2019, kommer det nu fortsätta? Nej, jag är inte helt... Det har varit... Eh, så har jag varit ganska länge rätt osäker på hur det här egentligen ska gå till. Ja. Eh, Stefan Ingves eh, har haft sina chanser att göra den här räntehöjningen tidigare ja. eh, och inte gjort det. Utan, han, alltså inflationen har legat på högre nivåer under 2017. och hade vi höga nivåer tänkte man att nu kanske det är läge att höja. Eh, direktionen gjorde inte det utan väntade nu till december. Och de var ju nästan tvungna att höja då och inte vänta ytterligare för det låg ju liksom i korten att inflationen är inte särskilt... Eh, den ligger inte så stabilt. Rensat för energipriser så ligger den på... Minns inte den senaste siffran, är 1,4 eller något sånt Det är ja. eh, ganska långt ifrån målet. Så att, det, nu talar han om att ja, men Lite så att ja. de var ju tvungna att göra det, men vad händer framöver? Jag tror att de får rätt svårt att, att höja om det inte händer så att vi inte alls får en vikande konjunktur, vilket ju de flesta, allra flesta tror nu. Därmed är det inte sagt en lågkonjunktur, men en vikande konjunktur ja. är väl det som ligger i korten. En avmattning. Ja. Men, men det är lite så här jag har börjat känna av att det tisslas och tasslas lite kring hur vidare den här 2 nivån egentligen är rimlig. Mm. En del vill ju kanske börja hävda att 2 kanske inte ens är rimligt för Sverige att Nej. ha som inflationsmål. Man kanske borde skruva ner det till typ mm. 1,5 mm. men, men det är ju en stor apparat också. Och, och jag tänker att Det de står inför, utmaningen, är just den, här skuld, den ganska stora skuldbördan som nu hushållen har tagit mm. på sig. Mm. Mm. Och Konsekvensen av att ränteutgifter blir större del av utgifterna för mm. hushållen. Mm. Ja, men och vad det får sen på ekonomin. Så är det och jag håller med om att det är lite intressant att, att diskutera kring inflationsmålet. Ja. Det har, ju, har det ju gjorts länge och de kritiker av Riksbanken har ju hävdat att ja, men vi har en annan ekonomi nu ja. än när inflationsmålet på 2 sattes. Det, det, vi har globalisering, vi har digitalisering, ja. vi har sådana faktorer som pressar priserna och som gör att de inte eh, Ja, det, det är inte samma mekanismer i ekonomin längre. Eh, och det, där, det är, flera, ja, det är ju flera forskare som har påpekat det där också. I, eh, så att det, jag tycker att när man läser Riksbankens rapporter så ser man inte mycket resonemang kring de faktorerna. Nej, eh, utan de resonerar ju kring 2 procenten ja. den är given. Ja, och, och inte direkt mycket resonemang kring, ja, men kan det vara andra saker som gör att vi inte får upp inflationen? Ja. Mm. Men eh, Okej, okay, så inte någon räntehöjning mer i år då antar du? Eller? Ja, men vi, jag, jag tror att det, tror att det ja. blir svårt. Eh, direktionen säger ju att det är då andra halvåret 2019 här, som, som vi i så fall eh, ska göra en höjning. Men, 2019 känns ju väldigt eh, som ett oskrivet blad på något sätt ja. tycker jag nu. Det, det är väldigt osäkert och det är väldigt... Eh, eh, ja, det, är många, det är mycket i korten och, ja, och vi verkligen. hör också att, att Federal Reserve nu också har, har tryckt på pausknappen verkar det som. Och lite ja. vänta och se-strategi istället för den här lite hårdare, eh, mer högaktiga eh, positionen som Jerome Powell har haft, haft fram tills nu. Och då har ju, det har ju fått Trump att gå i taket, men också andra. Det, ska man säga, det är inte bara Trump där som har haft åsikter om det. Utan det har, han har framstått som lite döv. Ja. Så. Men nu... är <laughs> inte på det här. Ja, precis. <laughs> uh, men nu är det så det att man, man har lagt om lite grann och det finns ju de som tror att det inte blir några räntehöjningar alls, alls från mm. Så att, uh, Det har ju också betydelse för hur den svenska Riksbanken kommer att agera. Så Det blir spännande att följa. Det kommer ju jag förstås uh, följa. Absolut. Uh, men det, det vi kan konstatera med säkerhet är att ingenting kommer ju ske i alla fall innan, förmodligen oktober. Nej, precis. Uh, för mm. en räntehöjning som vi nu såg i början av januari det tar ju typ ett halvår till ett år innan mm. den får full utslag i ekonomin. Ja. Så jag tänker att ja, Det här är ju första höjningen mm. som de gör sen typ 2011 eller någonting sånt. Mm. Mm. Så jag tänker att Riksbanken vill nog gärna se vilka eh, signalvärden det skapar mm. Mm. innan de mm trycker på knappen en gång till, mm. eller om de nu bara låter det stå still. Ja, precis. Och de, eh, det finns massa faktorer. Det är inflationen och det är att de vill inte se att kronan stärks för mycket. och Det ja. är massa sådana saker också. Eh, men jag tror att det var viktigt för Stefan Ingves att ge den här signalen att vi, vi, vi kan genomföra det här. Ja. Vi gör det nu. Eh, och Det var också lite inprisat faktiskt att de skulle göra det i december. Så att, eh, ja. Nu kan de vila lite grann vad det gäller det. Ja. Mm. Men eh, vad gäller bolån så är det fortfarande som sagt, det kommer vara låga räntor ett tag till. Ja, uh, och precis. Någon mer räntehöjning lär ju inte ske i alla fall kommande halvår. Nej, nej precis. Så, att jag, där, där, så allt det här pratet om att nu stiger bolåneräntorna som vi ändå hade i höstas. Och mm. Där var jag själv såklart. Det låg ju i korten att nu mm. händer det. Nu, nu sker de här räntehöjningarna. Och det är ju inte bara vad Riksbanken gör eh, som har betydelse utan även vad Federal Reserve gör ju, eh, för våra bolån. Så, att, eh, så länge de hade den retoriken att ja, men nu, vi, vi kommer fortsätta med våra höjningar då, då låg det ju korten att vi skulle ha de här. Nu, nu händer det, nu stiger bolåneräntorna. Nu känns det inte riktigt så längre utan man kan, nog vara, man kan se lite högre bolåneräntor men, men man behöver knappast springa och binda bolånet. Nej, för den räntehöjningen har ju redan skett nu ja. i, vid årsskiftet. Mm. Uh, men du Frida, det finns mycket du kan prata och debattera och fortsätta utbilda kring och, mm. det, och det kommer du göra. Ja. Äh, och Jag skickar ju även med till er lyssnare, vad med och påverka. Äh, det är nu Frida är formbar Exakt. i sitt lilla embryo här. Mm. Ja, men och, precis. Äh, växa ut till en äh, fullfjädrad... Äh, nu, jag vet inte vilka metaforer jag är inne och pratar i, men äh, jag tror att ni greppar i alla fall som lyssnare. <laughs> Men vi ska hoppa rakt in i utdelningsrapportsäsong. Utdelnings, ja, uh, du har fokus på rätt saker. här. Det är ja. utdelningarna, som, jag... det är utdelningarna mm. som i alla fall man märker, uh, de flesta kikar efter. och uh, Det ser ut ganska fint och positivt i uh, mm. utdelningsmaskineriet bland mm. Stockholmsbörsens bolag. Mm. Ja, det får man säga. Jag kollade på det estimerade totala utdelningen. Mm. Uh, och den ser ut att landa på omkring 258 miljarder för Stockholmsbörsen här nu under vårkanten. Ja, det är några kronor. För mig. Det är några kronor. Det, är, det får man ändå. Det är rätt många kronor. Ja. Jag. Det är lite så här många så att det är svårt att ta till sig den där ja. siffran. nästan. Ja. 258. Nu är det Stockholmsbörsen och det är estimerade nu har jag faktiskt sett att några av rapporterna har ju kommit in med högre bolånehöjning. Mm. Så det är högre än den där siffran? kanske. Eh, det kan ju mycket väl landa mm. om det fortsätter i den här eh, takten. Mm. Och då, kan man, då tycker jag att det är intressant att fundera kring eh, varför höjer man utdelningen? Är det för att det är signaler om att det går bra nu, det är stabilt, vi vill ge dem signalerna vi delar ut eller vet man inte vad man ska göra av pengarna? Det är lite intressant att fundera kring. Verkligen. och Jag tror kanske att det är båda. Det jag också. Äh, att 2018 var ett bra år. Ja. Äh, alltså bra år i form av att vinsterna steg. Mm, nu har vi inte fått alla boksluten än, men, men de som har kommit in och tar liksom Atlas och Sandvik, mm. Mm. som är ändå lite så här konjunkturs... Mm. Äh, Även SSAB som kommer nu på morgonen, som också ja. höjde sin utdelning rätt rejält. I, verkligen, och aktien ja. tog mm. Så att Jag får ändå känslan av att 2018 kommer att vara ett bra år mm. i böckerna. Mm. Alltså, bolagen ökar sina vinster och i många fall ökar försäljningen ganska fint också. Eh, men kurserna följer. Ju. Ja. Så är eh, någonstans Bolagen går bra, men utsikten framåt är ju det som har gjort att aktiemarknaden har ja. handlats ner. Och Det är ju det som är grejen, tycker jag, den här rapportfloden. att ja. Det är nästan lite som man räknar med. Att det kommer säkert se bra ut. Vi kommer få eh, ökade vinster och, och säkert eh, höjda utdelningar, eh, vilket vi ju har sett. Men då blir det ju sånt framåtblicken. Då blir det vd-orden och det blir orderingångarna och det blir sådana punkter som, som, vi vill, som blir lite fokus då i, ja. i, i rapporterna. Eh, så att det, är nästan, det, det räknar vi med att det ska se bra ut. Ja. Nu vill vi se vad man säger om eh, framtiden. Men där har vi också fått både Atlas Copco och SSAB... Ju lite, ner. Ja, alltså, ja, precis. På ett sätt ja. gör de det. Men SSAB tycker, de, de tycker ju ändå att eh, det går bra i USA. Ja. Eh, Europa lite sämre. Atlas guidar ner, men det tog inte aktiemarknaden fasta på direkt heller. Nej. Eh, och jag vet inte om det var, om det, var eh, det höjda resultatet som gjorde att man tyckte att eh, det såg starkt det ut. Är så starkt ändå. Eh, så att jag tycker man ser lite blandat i de här utsikterna också. Det är inte entydigt. Det var samma sak med Sandvik. Eh, det är lite blandat i ja. de den här utsikterna framöver, tycker jag mig kunna se. Bara de här få rapporterna som har rapporterna vi, vi står ju än så länge bara i inledningen. Det kommer ja. ju komma tok, många rapporter här den, här den här veckan och sen även nästa och efterföljande. Mm. Vi har ju SKF i Tisdag idag, idag tisdag. Ja, ja, den är ju alltid spännande. Ja. De här uh, intradagsrapporterna är alltid lite omständiga tycker jag. Mm. Uh, men så är det, det är name mm. of the game. När ja. det kommer rapporter under handelsdagen. De flesta, vill jag ändå minnas, lägger ju utanför handelstid. Ja. Så det är lite är Då kan man ta en kaffe på morgonen, mm. bläddra lite i det. Men eh, en del kommer ju intradag, så att då gäller det att vara, snabb på då gäller att vara snabb. precis. Men det är i alla fall känslan av att eh, 2018 blir ett bra år. Eh, utdelningen ser ut att stiga i de flesta bolagen. Mm. Inte alla, men eh, än så länge är väldigt få som har sänkt utdelningen. Ja, småårgång. och det blir så spännande på torsdag när H&M kommer. Just om det. det är så att H&M tar det här steget och sänker utdelningen, ja. vilket man ju inte gjorde förra året, då var det ju nästan väntat att man skulle sänka utdelningen ja. eftersom det ju inte går, ja det är ju pengar man inte har tjänat i princip som ja. delas ut. Eh, och och så det blir ju superspännande väl... att se om man tar det här steget eh, i år. Verkligen, för det är ju i H&M nu vill jag minnas att de har nog aldrig sänkt utdelningen? Nej, de har inte gjort det sedan de noterades 1974. Mm. Och det är rätt lång tid. Det är rätt lång tid, så att det är klart att det ger ju inte en... Man vill inte gärna sänka en utdelning mm. överlag eh, och det är ju ingen signal man vill sända ut heller. Å andra sidan, vad sänder man för signaler om man fortsätter att dela ut de här 9,75 eller vad det är, eh, trots att man inte tjänar så mycket? Tjänar så mycket. Det, det, är ju, det är ju lånade pengar då, så mm. att, eh, jag vet inte vilket som är Värst <laughs> faktiskt. Nej, eh, så det är nog bara att dra det där plåstret. Ja. Analytikerna tror ju att de kommer att sänka utdelningen, mm. Mm. Eh, mm. men vi får ju se. Mm. De hittade ju på det här, delårsutdelningar, eh, Ja, gick det gick ju inte så där. bra. Nej, eh, Nej, men det var ett sätt att i alla fall försöka mm. trixa mm. bort det, mm. men eh, du kan ju bara göra så mycket <gasps> innan, eh, mm. innan marknaden inser att, vänta nu, det här är inte hållbart. Nej. Nej, men det blir jättespännande tycker jag att, att se H&M också laga i situationen tittar man ju på där ja. förstås. Eh, marginalerna som ju har, jag såg någon graf, de har ju, både bruttomarginal och rörelsemarginal har ju sjunkit extremt mycket om man jämför med typ 2010. Nu är det några ja. år sedan, men, men det är verkligen det är stora skillnader. Verkligen. Eh, jag tror det var rörelsemarginal på 23 kanske. 20, ja, jag vill minnas en sånt också. Ja. Den är ganska fascinerande. Jag brukar ibland när jag pratar om eh, hur man hittar ett bra bolag, nu finns det ju många olika parametrar, men just den här marginalen blir så tydlig mm. i en del bolag. H&M mm. har haft konstant fallande sedan typ 2010-2009 mm. mm. och var uppe på det här, säg 25 någonstans. Mm. Ja, någonstans till, där. Till 7 nu eller typ något. Typ 7. Ja. Så det har varit konstant fallande. Aktien steg fortfarande. Mm fram tills 2015. Mm. Men det var ju för att de ökade omsättningen. Mm. Och De fortsätter ju öka omsättningen men kostnadsmassan stiger också. Och Den stiger mer. Så Då blir det mindre kvar i vinstkronan. Mm. Det är där eh, liksom ett riktigt bra bolag är ju de som kan öka sina intäkter, sin försäljning och fortsätta att liksom hålla kostnaderna ganska stabila. Mm. Eh, I bästa fall liksom öka priset på sin produkt mm. eller tjänst och på så sätt fortsätta behålla kunderna mm. och öka vinsten. Mm. Så ja, den precis. här om, marginalen blir otroligt viktig och den har varit definierande mm. för H&M's nedgång. Mm. Mm. Och Innan de vänder det där så kommer det inte, så kommer det inte gå. Och... och... Sen måste de ju få rättssida på andra saker. De har ju problem med leveranser. och, och Lagret har vi redan nämnt. Det, det är ju sådana saker. Hemsidan fungerar inte. Det är ju sådana saker som gör att man också känner att det där, de måste få rättssida på allt det här. Det är en sak att de var sena in i digitaliseringen, men att det inte funkar nu. Det, det är, om man går in på H&s hemsida och ska beställa någonting, då är det leveranstid som är så här, fem till sju dagar. Det är en evighet ja. jämfört med konkurrenter som in Inditex som äger Sara. Nu är det här bara, tror jag, eh, omkring eh, Barcelona, men där kan man då få eh, det man har beställt levererat inom två timmar eller något sånt där. har de inför. Mm. Det, är bara, det är lite kul, det är bara som sagt, tror jag, inom, eller ja. om det är inom Madridområdet eller så, men det är bara lite intressant eh, och lite anekdotisk karaktär. Att, eh, ja, men den typen av leveranslösningar ser man ju testas lite här och ja. var. Uh, jag tror att Ad, uh, Adlibris har dragit igång liknande här i Sverige eller i Stockholm. Mm. Att du kan få uh, vissa liksom, produkter levererade inom mm. två timmar. Mm. Uh, leveransen blir otroligt viktig i onlinehandeln. Mm. Ja, men så Kulnagar är det. Annars, en evighet. Det är en evighet. Så man kan inte, annars kan man aldrig konkurrera. Sen tycker jag att det, uh, H&M har ganska... Så här, HM har ju massa uh, sidomärken också som uh, tror går helt okej, okay, vissa av dem. Men fortfarande så är hm butikerna är ju hjärtat ja. i H&M. Det är så fortfarande. Man måste se att det går bra i befintliga butiker. Eh, om man går in i H&M-butiken nu så ser det ut som... jag tror att Det var faktiskt min man som satte ord på det. Det ser ut som att man går in på Galne Gunnar. Sen kollade jag upp ja. Galne Gunnar så visade det sig att det var ju ägt av en ja. gång i tiden. Hur som helst, det är ju inte heller hållbart. Jag vet Nej. inte riktigt vad H&M vill vara längre. Det är så att Förutom om man tittar på då i rapporterna, siffrorna, rörelsemarginalen, så tycker jag att man har de här, man upplever själv som kund, när man liksom, som konsument, mm. att det är inte det går inte särskilt bra just nu. Nej. Äh, Men med det sagt, jag tror inte vi ska räkna ut HM. Än. det är mycket, det är många som har negativ syn. Mm. Så Det är nästan lite intressant att hitta mm. de som har den här positiva mm. synen. Mm. För allt annat lika, H&M är ju otroligt mycket billigare idag. Med all rätt, för har ju gått ner så otroligt mycket. Eh, om de, det, det krävs inte mycket nu Nej. för att man liksom ska vända den här eh, negativa uppfattningen om bolaget. Mm. Men om mm. det är vid det här bokslutet eller om det är någon av de framtida rapporterna, det har jag ingen aning om. Nej. Men eh, alltså det är fortfarande det är ett stort bolag, eh, de är fortfarande innovativa. Ja, de har ju sina butikslägen ja. och de har sina... De har, självklart är det så. Så att, eh, Vi får väl se just nu. Jag tror inte heller att det blir i den här rapporten som vi ser att skutan Nej. vänder. faktiskt. Men, men eh, någon så. gång förr eller senare och då kan det nog eh, mm. finnas ganska mycket lättnadsrally. Mm. Men, men det finns många stora puckar som ska lösas innan dess. Ja, och jag tror att en av dem är bara att man måste definiera vill, vem, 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 vem är man då ja. eftersom det finns en gång i tiden var H&M ensamma om att ha billiga, snygga kläder alltså med hög modegrad. Mm. Nu är det, alltså konkurrenssituationen är en helt annan jämfört med för några år sedan. Ja. Men, men det blir spännande på torsdag. Jag kommer hålla koll på marginalerna, lagersituationen, utdelningen. Ja. Bra. Men bankerna tänkte jag att vi ska orda lite om också. Ja. Uh, Swedbank sa vi här inledningsvis, uh, har ju kommit med rapport. Ja. Det togs emot ganska negativt av marknaden, men förväntningarna var högre än vad man ja. faktiskt levererade. Men det går ändå bra för banken. Ja, Bolånen går bra. Ja. Det som inte gick så bra var då provisionsnetto och det ja. beror ju på att börsen har gått lite sämre så det har varit sämre aktivitet. Då. Och Det har vi nog förväntat oss av alla banker. Ja, det ligger ju i korten hos ja. bankerna. Att det, det är så. Men det är just den här bolånedelen som mm. jag också tror kommer vara... Det är den största delen för alla banker. Mm. Eh, och, och Den ser ju fortsatt positiv ut. Ja, det gör ju det. Och där har det ju pratats väldigt mycket om att nu kommer marginalpressen. Och Det var ju det som vi pratade lite om ja. tidigare. Det, här. Att det kommer ju fler utmanare. Eh, men det är inte säkert att det slår igenom än. Riktigt. Så att Vi får väl se om det kanske kommer längre fram. Det är det som man hoppas som bolånekund åtminstone att det gör det. Definitivt. Som aktieägare kanske inte då. Men... Nej. men som bolånekund definitivt. Men det är ju Det kommer ta lång tid. Det kommer De ta lång tid. Stora ja. Och det, det kommer ta lång tid eh, så länge som kunderna själva inte agerar på den här nya situationen ja. som vi ju har. För vi har en ny situation. Vi har, och då pratar vi inte om de här enkla och de nya bolånetagarna som knappt har kommit igång med sina bolån utan vi har Danske och skandi och Länsförsäkringar och SSAB som har, verkligen, de har gått in för att ta marknadsandelar och har gjort det. Om man tittar på en graf för nytecknade bolån så har de en väldigt stor del av bolånekakan. Ja. Så det är jätteintressant att se. Tittar vi på hela bolånstocken, ja men då har ju bankerna fortfarande vad det är 70 eller något sånt där. Jag har inte siffran exakt, men det, det är intressant att se på den här för nytecknade bolån. Eh, och där får de passa sig lite grann tror jag. Och Det är också därför som att jag tror i alla fall inte att storbankerna kan räkna med att eh, plocka in de här andelarna av nytecknade bolån igen. Nej. Och Det är därför som kostnaderna blir så viktiga också. Att hålla nere i bankerna. Vilket är lite svårt för samtidigt så måste bankerna hänga med sina konkurrenter på andra sätt. De måste investera i IT. Mm. De måste bli attraktiva. De kan inte som Handelsbanken har gjort hittills ungefär bara för alltid en, ha liksom små kontor ute i varenda liten ort och inte Ja, nu kommer de säkert stänga igen flera av sina kontor. Ja. Det är ju en del i digitaliseringen. Eh, man måste hänga med och göra stora investeringar. Samtidigt så måste man dra in på kostnaderna. Annars bibehåller man inte vinstnivåerna. Ja. Så att det är ett litet tema. och det var ju också så att eh, det var högre kostnader i Swedbanks rapport än vad man hade räknat med. Ja, eh, men det det var ju det de pratade om jättemycket 2018, att mm. kostnadsbasen mm. ska man liksom se över. Mm. Uh, på helåret steg den lite lätt vill jag minnas, mm. uh, men precis KI-talet mm. steg ju också. Mm. Uh, och det var ju IT ja. uh, rätt mycket så att det, och det är ju en del i omstruktureringen av den svenska verksamheten som man ska göra nu. Då. Mm. Att öka digitaliseringen av den. Så att man, jag tyckte man kunde skönja här att det kanske är inte är helt nöjd med den svenska delen. Det var väl det man anade när chefen för den fick lämna här nu. Just det. 22 januari tror jag att det var, jag minns inte namnet på den personen. Nej, men precis. För, det var, inte, för det, det var inte så jättemycket prat om det i rapporten. Nej, det var det inte. utan Man fick läsa lite mellan raderna. Lite. Ja. Nu inleder vi den här eh, omstruktureringen. Så, så att ja. Jag tycker man kunde tolka ut att eh, hon inte är helt nöjd med kostnadsutvecklingen. där. Nej. Med, med, med all rätt, för den stiger ju. Eh, så Det är det som mm. kommer vara definierande för mm. bankerna 2019. Ja. Eh, se till att hålla koll på kostnadsbasen. Ja. Och Det blir jätteviktigt för eh, framförallt Nordea och Handelsbanken har ju uttalat att de måste få ner kostnader. Handelsbanken har fått uh, otroligt mm. mycket uh, kritik jo men kritik från analytiker håll att de har för höga kostnader. Det är mm. deras stora problem. De kommer med rapport nästa vecka så det blir ju spännande att se hur det går med det där. Och där är det också spännande för där har vi ju ett vd-byte. Mm. också. Så det blir spännande att veta, få reda på någonting kring det. Anders Bovin då, som ska lämna, han hade ju synen på att det går att, det går att digitalisera och vara i framkant men samtidigt behålla de här Kontorsnätverken. Små kontor kontorsnätverken som kanske är rätt viktiga om du bor på en mindre ort och den enda banken, alltså banken med stort B är Handelsbanken-kontoret. Det är dit du går. Så det kommer vara en ganska stor förändring då för många. Men hans syn var att det går att ha båda de här. Vi får se om det kommer in en ny vd som har en annan syn på saken, att kontorsnätverken ryker. Det blir lite spännande att följa. Ja, för jag tror att många med... Alltså, kanske överskattar den här digitaliseringen. Mm. En del vill fortfarande ha, mm. eller man behöver ha en fysisk bankkontakt. Man behöver göra vissa fysiska bankärenden. Mm. Allt Går idag att lösa digitalt, men det är inte säkert att alla vill lösa det digitalt. Nej, och det ser man ju i sådana här svensk kvalitetsindexundersökningar ja. att de banker som får låga kundbetyg, det är de som inte har lyckats i den här övergången. Ja. Alltså, de måste möta kunder som vill ha det här, lite eh, schyssta tjänster, smidiga eh, digitalt. Ja. Men om man bara har det, och ta bort det här personliga, då upplever bankkunderna att de hamnar mellan stolarna. Och så ja. har det varit mycket. Det har varit mycket så i Nordea som ju alltid är sämst i de här eh, SKI. Och, eh, nu minns jag inte vad Handelsbanken har legat på, men, men det är det stora problemet när bankerna ska hänga med, mm. men samtidigt, det är under hos storbankerna som väldigt många äldre kunder finns. Ja. Och ja, De kanske inte ens har ett Mobilt bank i det. Och då... då då är det, jag har inte på ut den här veckan ska jag säga. Nej. Eh, för att hur har jag, det gått? Ja, det går ju Nej. jättedåligt. Ja. Det går verkligen så. Jag är helt handikappad. Eh, och det har att göra med att jag ska byta telefon och, och ja. lite praktiska så. Det är ju, jag kan ju inte göra någonting. Nej. <laughs> så att, eh, det är bara en liten, en, liten, en liten test av hur det skulle vara om jag inte ens hade det här. Det är ja. ju... Mm, de flesta har ju, har ju det, men det finns fortfarande kunder som inte har BankID som ja. förlitar sig på eh, det här personliga. Att de kan, och det, det, mm. Men å andra sidan, så att det, långa de, trenden de, går mot digitalisering. Ja, och, och de tid. personerna kommer ju, eh, hur ska jag säga det här utan att låta hård, de kommer ju dö ut. Ja, förr eller senare. Förr eller senare. Det gör vi alla men... det gör vi alla. Så är det. <laughs> Snyggt. Men i vilket fall, jag tänkte också banker kommer ju väldigt högt ut på de här utdelningslistorna. Mm. Mm. De förväntas ju höja och ja. för att det går ganska bra. Ja. Och Det är samma där. Är det i brist på annat att göra med pengarna eller är det för att det går så bra? Och Förmodligen en liten kombination av båda. kanske. Jag tror också att det är en kombination av båda ja. i, i det här läget. Uh... Banker är goda utdelningsaktier i goda tider. Ja, men så är det ju. Och därför, det, man, det, man brukar ju säga det här med att ja, men det du förlorar på att vara kund i banken, det får du ta det igen genom att äga den själv. Ja. Ja. Eh, och Jag tycker att bankerna fortfarande ser rätt intressanta ut trots de här utmaningarna med kostnader och ökad konkurrens. Och ja. Kanske smitta från europeiska banker. Vi har att det är lite smitta från penningtvättsskandalen i Danske. Det finns ju sådana faktorer som ligger och, och, och pyr där. Men jag tycker att bankerna ser intressanta ut för de är ganska lågt värderade också. Flera av dem, kanske inte Swedbank eh, tillhör ju de som, har ju inte fallit lika mycket som de andra. Eh, men de är ganska... Jag eh, tror det är P 10, något sånt mm. kanske. Direktavkastning mellan typ 6-7 till exakt. 8. Ja. Kanske någonting. Så då, av det skälet så är de ju rätt intressanta fortfarande, tycker jag. Mm. Ja, men verkligen. Och de här kommer vi följa. Nu är det bara Swedbank än så länge som har levererat rapport. SEB morgon, ja. onsdag. Uh, ja, känslan som jag har så här tidigt in i rapportperioden är att det går bra mm. uh, och jag tror att det är det marknaden har också. Mm. Sen är ju det här förväntat, det är kanske är det den här ja. kurslyftet har berott på. Mm. Det ska ju bli intressant att se sammanställningen sen och hur bolagen guidar. Mm. Vad tror de om 2019? För 2018 är nu historia, nu ja. blickar vi framåt. Ja. Och Om allt för många börjar guida ner, då är det ju kanske läge att än en gång plocka upp delar av den där oron som mm. vi såg under hösten. Mm. Ja, men precis Och jag tycker att Det, det är ju intressant det här tycker jag när man, tittar på, eh, när man följer börsen vad som har tolkningsföreträde. Mm. Eh, under, fram till hösten, under hela 2018, så hade vi det positiva hade, tolkningsföreträde. Mm. Alltså, Trump kunde hålla på hur mycket som helst med sina, sitt handelskrig och hota med det. och eh, Fed pratade om sina höjningar och kunde göra det. Det, det, liksom, det rörde inte riktigt. Nej, det är bara stegen ja, liksom steg ja. här. Sen kommer vi in i ett läge där allt plötsligt vänds upp och ner. Och man tar fasta på allt negativt. Och så, det såg vi under hösten då. Sen har det där pendlat lite grann. Vad är det som har tolkningsföreträde egentligen? Mm. Eh, vi har sett inledningen av 2019. Ja, då har det varit lite, ja men så har vi fasta nu på att det verkar vara lite lättnader i samtalet mellan Kina och USA. Fed kanske inte kommer höja så mycket. Ja, då borde det vara, det borde vara bra för börsen då att eh, vi kanske inte får de här stigande räntorna. Eh, konjunkturen ser kanske inte jättebra ut, men det kanske inte blir kraschlandning heller. Så, att så har vi haft nu ett par. Mm. Men, men det är som du säger lite grann tror jag att om man, eh, om man tittar på rapportperioden och faktiskt upptäcker det här, de här faktorerna, att bolagen också börjar guida negativt. Ja, men då kanske det blir det här att man plockar upp fler negativa saker. Det, det blir liksom som ett självspelande piano lite mm. grann. Ja, då kanske man plockar upp, ja, nu blir det med budgetbråket och, och ja, underskotten i USA och statsbudget är ju inte heller bra. och Sådana saker som man bara har liksom, Struntat i. Så att Det är så mycket psykologi i det här också. Och därför är det så svårt att säga vad blir det av 2019. Ja. tycker jag. Hård brexit står vi inför också. Det står Eventuellt. Vi också inför. Ja. Och, och Det har man ju ingen som helst aning det är Det som gör, gör mig lite nervös att det är så svårt att förstå delarna. Eh, annars så vanligtvis så kan man ändå- så här, greppa de långsiktiga trenderna. Men det är så här, jag fattar inte vad handelskonflikterna kommer att realiseras i. Snart har vi de här 90 dagarna pausperiod ja, över. Ska ja. vi ta upp den där pucken igen? Mm. Hård Brexit 27 eller 29 mars eller vad det nu blir. Mm. Sker det liksom över natten eller kommer de ångra sig? Jag har ingen aning. och det, det har ju ingen. Nej. För det här har ju aldrig hänt Nej. förut. Nej. Så, så jag håller med dig, det är otroligt svårt att sätta någon slags, det här kommer hända och kommer man påverkas och sådär. Ja. Personligen, jag, jag sitter still i min båt. Jag, jag ja. fortsätter att köpa lite aktier nu när det faller. Ja. Och sen sitter jag och är gladeligen räknar in utdelningen som kommer sen. Det tror jag är en bra strategi. För ja. Ja. långsiktigt eh, så har jag ändå alla ambitioner att ligga investerad på börsen. Och det har jag också ska jag säga. Så att, eh... Även om jag kanske är väger lite över åt det pessimistiska för 2019, så det förändrar inte hur jag investerar heller. Nej. Eller hur jag tänker att andra kan investera. Ja. Ja. Bra. Du Frida, jag tror att det här är första sparpodden som du har gjort. Det känns ju underbart. Att... Du har gjort en underbar insats. <laughs> uh, starten på en mycket bra resa som ni lyssnare kommer att få följa. Uh, så att, kul att ha med dig Frida. Ja, men uh... kul att du, nu kommer du hänga med här. Ett tag. Ja. Och Till er lyssnare så är vi ju... Det här blir ju lite av en nystart. Sparpodden kommer fortsatt alltid handla om privatekonomi, aktier, sparande och investeringar. Men jag och Frida, vi kommer att ge våran bästa kommentar på läget. Vi kommer att utbilda, vi kommer att inspirera. Vi kommer att ha med lite gäster emellanåt mm. som vi tycker är intressanta och kan bidra med en Absolut. bra historia. Ja. Och sen framför allt gör vi ju det här för eh, lyssnarna. Ja, så att jag, återigen vill jag verkligen uppmana att höra av er om vad, vad ni tycker att vi ska prata om. Eh, vi tycker att det här med sparande är kul. Vi tycker börsen är kul. Så att bara ös in med frågor. Med frågor. Ja, men precis. Och man ställer ju de här vanligtvis på hashtag Sparpodden på Twitter eller i hashtag sparpodden på Sharewill. På får vi får de flesta frågorna, för här kan man skriva mycket längre. Så vi får ganska långa frågor. Mm. Uh, så fortsätt gärna skicka in och skicka in vad ni uh, vill se framöver. Jo. Eller vill ni se lite förändring så skicka in det också. Precis. Uh, som sagt, vi gör det för att vi tycker det är jävligt kul. Ja, vi tycker men det är jävligt men kul. primärt är det för att ni lyssnare ska <laughs> få ut någonting av det också. Vi ska inte vara alltför egoistiska. Nej. <laughs> du Frida, än en gång välkommen till Nordnet. Tack. Men allra mest välkommen till Sparpodden. Det ska bli kul att följa dig. Det ska bli jättekul att vara med. Ja. Ja. Jag tror att vi säger tack för oss den här veckan och vi ses som vanligt igen nästa vecka. Tack så mycket. Tack.